Trick me parenteser den nästa. Jag skulle, ni får läsa den här helt enkelt, det enklaste. Men jag skulle berätta om den här delen bara. Den här delen. Om ni har den här kanske som är viktigast att ni måste kunna förstå. Den här. Om det är plus addition före parentesen. Och då bara ta bort parentesen som de har gjort här. Alltså plus 3 plus 5. Men den här, det är exakt samma där också. Bara ta bort. Det blir plus b minus c. Det är bara den. Ni måste tänka. Det är lite den här delen lite lättare för eleverna. Jag har många elever som har problem med den här delen istället. Så kom ihåg nu. Den här delen är minus. Den påverkar den som inuti parentesen. Här, den påverkar inte. Det borta bort parentesen. Det räcker. Plus b plus c. Plus b minus c. Här, om ni har minus. Ni måste titta vad som finns inuti. Om den här är positiv, då blir den negativ. Om den här är positiv, då blir det negativ. Det är samma sak som att multiplicera negativ och positiv. Negativ och positiv, negativ. Negativ och positiv, negativ. Negativ och positiv, negativ. Negativ och negativ, positiv. Det är jätteviktigt för er att kunna förstå den här delen. Därför ni kommer att använda många gånger när ni ska jobba med algebra med parenteser och trick med